Det blir en hassekam då. Ska jag gå in till hon där inne eller? Nej, hon var ju sökt. Jag har ju inte nog det. Här kan jag åka, man. Hon beställde för det alldeles sist. Ska vi börja gå till den där Nilsson beachen? Hälso beachen. Mår du som en kung då? Ja. Ja. Det är nog så asgammal. Schysst och jättefort. Okej, Bill. Nej, nej. Woozoo, woozoo. Ladies, so mean. So, Sliva. Nisse Beach. Nisse Beach. Close your door again, my friend. What do you want to say? You are a good guy sometimes. Thank you. Sometimes, not always. Okay. Good boy. Mjölbarle. Flytta för fan. Jävla snygg keps. Moses. Finbesök på Nisse Beach idag. Tredje finaste stranden i Europa. Fast idag var det finaste när vi var där. Jävla! Vi har snorkling och kör drönare och massa roliga grejer. If you want girls, you can meet them on the bars, on the beach, or on the boat park. Hello, listen, I know that. I'm part of the boat, or that's the listener. Ja, det är så. Fredag.
55 euro. Första timmen på dagen, eller på festen, gratis bar, alltså open bar. Och sen så är det lite, ja, lite competitions och lite stannar vi och simmar och lite sånt skit. Ja, och 40 euro för dig kostar det bara. Vad bara får du flick? Ja, tjejer 40 euro. Nej, för att inte de dricker lika mycket. Vad vill ni göra? Jag vill verkligen göra det. Och jag vill verkligen göra det. Varför väljer vi då? Jag gör båda. Adam vill bara göra den ena, men alla andra fyra gör båda. Och då får han antingen vara hemma eller får han gilla läget på. Men vi skulle kunna göra så här. Det ska med. Det är synd att den är fredag. Men blanda den först, för annars smakar den kattis. Jo, den lär hon nu. Kör svinga han där. Slipper vi gå ner sen igen. Bokar vi det så ser vi vad vi känner oss med idag. Då säger ni piss, om vi inte bokar det nu så kan det vara upptaget fel. Ja. Så är det. Stig 30. Allt är så efterbörd. Va? 30, alltså är du... Och den fick jag billigare. Nej, den! Den jävla plats! Den! Den? Den! 30 för dig där, för du dricker som en... Du dyker. Ja, fick sjuken lite mat. Jajamän. Mellan skott alltså. Fan, blå tunga du fick. Gott. Alltså, wreck och sen komma. Har du haft en bra dag, Hasse? Ja, det har varit helt underbart faktiskt. Jag har fått lite sug. Bränna. Funkar bra. Tack. Har din dag varit bra då? Nej. Okej. För mycket saft. Fem. Ja, jag såg på det. Det har varit en fantastisk dag. Värdet är mycket bra. Vill du hälsa något till mamma och pappa? Åh, kan jag skicka mig lite mer pengar så jag kan stanna kvar här? Jag vill inte åka hem. Vadå? Hej, hej. Jävla mongo. Har din dag varit bra? Ja. Du, dricker du saft? Saft. Fem. No free brand deals. Nej. Okej, okay, allt är jättebra. Nej, kan. Har din dag varit bra? Ja. Har din dag varit bra? Ja. Är du förkyld? Ja, så fan. Lasse ska ha dig 5 grader i poolen hela tiden. Sen är det ju rummet med mig. Jävla mört. Och gästen är snart slut. Annars är livet bra. Ja. Och jag har bränt på en natt. Ja, det är sånt som händer. Ja, vi har haft en trevlig dag. Nu är det barnförbjudet. Så nu avslutar vi. Hej då!